På med rockmusik i Sverige idag, i alla fall den typ av musik som In The Colon Age håller på med, så måste man vara en jävligt stor cyniker. Att man orkar hålla på och spela det, vår typ av rockmusik, när man ser vilken typ av musik som ligger på listorna. Jag menar, i Sverige, vad är det som toppar listorna? Prinsessan Stephanie toppar listorna. Man måste vara cyniker varje söndagsmorgon när man hör då svensktoppen. Varje gång man ser Kikki Danielsson på tv, då måste man vara cyniker, för annars tar man sig inte fram överhuvudtaget. Alltså. Ska vi köra intervjuer som Ola har gjort? Fantastiskt bra. Cynismen, det är nästan ett, det är nödvändigt då för att ta sig igenom, ta sig framåt, fortsätta då, hålla på med grejer och sådär. Det är att man ska ha en stor dos cynism. Det är faktiskt ett bra hjälpmedel för att överleva. Alltså. För jag menar, är man bara tillräckligt cynisk så kan man ju acceptera liksom de mest befängda grejer, som det här till exempel med arbetstvånget som gäller.